Nu är det kväll eller kväll. Klockan är 17:00 och ni vet de här, vi brukar kalla dem hell hours. Ni vet det är de här timmarna efter liksom förskolan där alla är trötta. Jag är trött, John är trött, barnen är trötta. Men man måste hålla ut till läggdags och då är det bra att ha något att göra. Och då kom jag med den briljanta idén att jag och Ivy ska baka kärleksmum. Det är så gott. Det kommer bli kaos. Men nu kör vi. Så med det sagt säger jag välkommen till en ny jävla vlogg. Ja, det ska vi ha, ja. Toppen. Jättebra. Är du redo, Ivy? Ja, du måste på pyjamas. Ja. Ah, bra. Nu är du redo, eller? Ja. Vad ska vi ha? Vad ska vi ha då? Ja, den där kan du ta fram då. Så kan du stå där så att vi kan baka. Okej. Bakplåtspapper, finns det? Ja, det finns. Ja, Vart då är det inte där? Nej, jo. Du tar fram lite så vi kan lägga i plåten. Du är redo, du? Ja. Jag tar på min pyjamas bara. Ja, du tog på dig pyjamas bara. Ja, det är toppen. Åh nej. Och det var jag. Ja, du kollade inte ens vad du gjorde. Nej, jag vloggade. Nej. Åh nej. Nej, vi vet vad. Mamma löser det sen. Nu ska vi baka. Okej, Ivy, give me 5. Yay! Så ägg och socker är det första vi vispar. Och då ska vi ha 4 ägg. Ska du hjälpa mamma att knäcka? Vänta. Ja, vi gör det med lugn och ro nu. Så Vi gör det. i ordning och reda, eller hur? Ordning och lära. Ja, precis. Så, nu då. Nu kan du trycka. Så ja. Oj, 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 ja. Och jag är lite kladdig. Ja, nu är du lite kladdiga. Det är jag med. Så. Är jag med? Och du torkar av det där, ja. Toppen. Då kör vi igen då. Ska du knäcka? Ja. Ska mamma göra det? Okej. Titta. Hur många ägg har vi knäckt nu? 4. Ja, vi ska knäcka 4. 1, 2. Nu är det här 3:e ägget. 3 Och ägg. Den ska vi också knäcka. Knäcka. Ja. Jag vill inte knäcka. Nej. Ordning och reda. Och göra. Nu ska vi hämta socker. Kocken. Ah, socker. Vad är det där? Socker. Kocken. Ska du hjälpa till? Ja. Ska du räkna 1, Då. dos. Och nu då? 3. Och sen tar vi 4:e. Och vad blir det? No. 4. Så, och nu. Nu är vi färdiga. Ja, nu ska vi vispa. Ja. Är du redo? Ja. Ja. Hurra! Oj, oj, oj. Ordning och reda. Så, nu får du smaka. Och nu ska vi se vad vi ska göra här nästa. Ja. Då är det Ivy. Nu ska vi faktiskt ta bakpulver och mjöl och allting. Okej, den. Den kan vi ta också. Vänta, jag ska kolla hur mycket. 2,5 tesked. Okej då. Vi kan ha den. Vi ska ha den, ja. Du gör inget med smeten, va? Nej, jag bara tittar. Bra. Ja, jag tror du vet det. Kolla. Dat. Dos. Och. 3. Här, vaniljsocker. Känner du vad det luktar? Gott, va? 1, Ja, där då var hon. Den där var 2. Vad är det där? 1,5 deciliter kakao. Det är som chokladpulver. Chokladpulver. Ja. Vad sa du för något? Nu kör vi! Ska vi vispa? Vet du vad som har hänt? Den här har lossnat. Vi får tappa nu vi. Ja, nu blev det väldigt kladdigt. Nu blev det inte ordning och reda här inte. Vi kan kicka bort den.
Ja. Nej. Inte. Det kommer bli Har den förstört? Vet du? Nu får vi springa över och kolla om Astrid har en visp till oss. Det här blev ju inte som vi hade tänkt oss. Vi som skulle ha ordning och reda. Va? Du vill inte avslöja att du bakar för du har choklad runt hela munnen du. Hej John, har ni en elvisp vi får låna? Det kostar 10 kronor. Nej, det gör det inte. Ge mig den. Minuten. Ge mig den. Jag betalar vad den krävs. Jag står mitt med kakan. Filmar du? Ja, då får jag se. 100 kronor. Kom. Alltså vi står mitt i kakan. Ja, okej. Kan du ens baka? Jag trodde du hade... Hej gullisar. Vi bakar kaka. Ja, och vad har du för fina lockar idag? Ja. Snygg! Är det Elsa som sitter här? Din lilla Elsa. Ja, det ser ut så. Okej hörni, nu sover barnen. Kakan är klar. Jag sa till live att kakan är klar imorgon när du har vaknat. Ja. Men alltså jag älskar att baka eller laga mat med Ivy. För att hon tycker det är så jävla roligt. Hon tar det på största jävla allvar. Alltså när vi hämtar grejer från skafferiet, hon bara: vad ska jag hämta med mamma? Alltså nej, jag älskar det. Oh my god. Jag glömde visa en grej i vloggen. Innan hon gick och la sig så badade vi. Vi badar ju alltid. Mycket skum. Sen när de kom ut från badet och liksom vi busade i sängen hela familjen, så låg Ivy, hon satt upp i sängen typ. Så då la jag mig i hennes knä. Jag har sett på TikTok typ så här: kolla hur ditt barn reagerar när du lägger dig i hennes knä liksom. Så jag lägger mig med huvudet i hennes knä liksom så. Alltså jag önskar att jag hade filmat för att jag ville spara till mig själv. Alltså det var det gosigaste jag varit med om. Alltså jag började gråta. Alltså du skulle sett John. Han bara: gråter du? Jag bara: nej men det här var så fint. Alltså då kramade hon om mitt huvud så hårt och så hon så här: så mamma, jag tar hand om dig. Och jag bara: nej men alltså nu dör jag. Det var så gosigt att ja. Jag ska försöka någon annan gång lägga mig igen och se om man gör samma sak. Men alltså det var det gosigaste jag varit med om. Nu tar jag lite kvällsmacka. Jag tänkte ta lite yoghurt. Barnen sover som sagt. John är och tränar, han gick precis. By the way, den här yoghurten är så jävla god. Körsbär, jättegod. Men nu som sagt ska jag bara som sagt ta lite yoghurt och mysa ner mig framför typ Love Island eller något. För att, alltså Love Island, fy fan vad bra tv det är. Jag måste börja kolla på Love is blind också. Det är liksom mitt nya, jag älskar Love is blind. Och jag önskar bara någonstans, utan att sno Jessica Almenäs jobb, för jag tycker hon är en fantastisk programledare. Jag önskar att jag och John fick programleda Love Island. Alltså tänk vad kul, vi träffades i reality. Alltså så vi kan verkligen relatera till hur de känner. Träffades i reality och ihop, kolla på oss nu, vi väntar 3 barn. Nej men ni fattar. Tänk om vi fick programleda det, så jävla roligt. Ja, hur som helst. Men nu ska vi kolla på Love Island och sen ta en lugn och härlig kväll. Så vi hörs om en liten stund innan jag går och lägger mig. Så nu kom precis jag ut från duschen. Jag har ätit massa kärleksmums. Jag har också tryckt i mig de här sandlingspopcorn. Och de med smörsmak är så fucking goda. Och sen blandade jag popcornen med de här chipsen. Ni vet att jag har tipsat om så här rödlökchips. Jag tror att det var Estrellas. För nu testade jag några rödlök och vitlök typ från OLV. De var inte alls lika bra. Men jag åt dem i alla fall. Tillsammans med lite te, tillsammans med lite yoghurt, nattmacka. Och nu har jag kollat Love Island. Så nu är jag i kapp. Nu har jag bara ett avsnitt kvar och sen är det liksom avgjort. Alltså det här är så spännande. Alltså gud, jag är så inne i det här. Men vi ska inte egentligen prata om det, utan vet ni vad vi ska prata om? Vi ska prata om mitt fina, fantastiska, äntligen tjocka, friska hår igen. Alltså jag är så jävla glad. Ni vet ju att jag har haft så jävla mycket med mitt hår. Kommer ni ihåg, alltså kan det ha varit typ året 2020-2021 typ, när jag hade mitt långa, naturliga, tjocka hår. Och det håret gick ju ner typ till svanken. Kommer ni ihåg den här hårresan? Där jag då gick till en frisör som totalt blekte av mitt hår, brände av håret. Så att jag gick därifrån och bara liksom tappade håret. Alltså det var typ hit. Och sen har jag bara liksom sen dess bara fått vänta på att håret ska komma tillbaka.
Men det är inte bara det att håret gick av på längden, utan liksom hela håret förstördes ju. Alltså du vet, det var torrt, det var liksom stripigt. Det var liksom bara, men det var ett förstört poröst hår och det har tagit mig år. Alltså nu är det 2026. Nu har jag fått tillbaka min tjocklek. Och allting handlar ju verkligen om att ta hand om sitt hår, skydda sitt hår och verkligen gå till bra frisörer som tar hand om ditt hår på rätt sätt såklart. Och produkter som jag verkligen kan stå bakom, som jag har använt i så många år, det är de här produkterna. Precis. Jag kan ta fram dem här in real life också. Det här är 2 produkter som jag har pratat om tidigare med er, vet jag. Men de här 2 produkterna, alltså jag kan säga så här, de gör magi för ditt hår. Alltså på riktigt nu, magi för ditt hår. Och de här har jag använt i jättemånga år, alltså innan jag började jobba med Kerastase. Det här Night Serumet har jag nog använt i senaste typ 10 åren skulle jag säga. Den här är faktiskt lite nyare. Den här har jag nog använt bara i kanske 2 år typ. Och den började jag faktiskt använda när jag kände att jag fick mina vikar efter graviditeten med Ivy. Och då var jag så här, gud vad ska man ta, vad är det som funkar? Och när jag såg efter lite research, jag pratade med vänner, då var det liksom den här produkten som alla tipsade om. Och jag kan säga så här, jag förstår varför. För nu är det jag som tipsar om den här till alla. För alltså båda de här produkterna gör så jävla stor skillnad för ditt hår och för ett bra resultat. Och för ett resultat överhuvudtaget. Okej, så båda de här liksom serumen jobbar ju verkligen på att återbygga ditt hår helt enkelt. Det här nattserumet är liksom verkligen näring och fukt till ett torrt hår. Och det här är liksom ett serum som du lägger i dina längder. Jag ska applicera det snart så ni kommer få se. Men den här, alltså båda de här produkterna kan ni egentligen se som en kur. Jag har de här i min dagliga rutin året om jämt. För att jag tycker att de ger ett så fantastiskt resultat. Och liksom resultatet fortsätter bara att komma mer och mer av, kan jag säga. Och jag kan säga att jag tror att det är en stor anledning till att jag får tillbaka så mycket av min tjocklek, för att jag har den här varje kväll i. Men den här kramar jag liksom i längderna. Jag kan säga att doften på de här 2, otrolig. Alltså det är som att ni har varit hos frisören. Alltså på riktigt nu. Som jag sa, nattserumet är något jag liksom lägger tillsammans med min liksom nattrutin för ansiktet. Så när jag har lagt min rutin i ansiktet så är det dags att liksom lägga i håret innan jag går sen och lägger mig. Så den här brukar jag ta ungefär 3 pumpar. Faktiskt, om jag ska vara ärlig. Jag tar gärna ett extra pumpa för att det doftar så gott. Och den här produkten är just som till exempel håravfall, eller bara om du känner att ditt hår har gått av och behöver liksom, du behöver extra näring helt enkelt. Och det är verkligen precis som det låter, det är ett serum. Så den här lägger jag liksom där jag tycker att jag behöver en liten boost. Så till exempel vid mina vikar, där brukar jag fokusera. Och när du lägger i den i hårbotten så masserar ni sen in den, doftar också. Jag bara gå in med liksom så här. Och sen bara massera in det. Och det är inte så att den här tynger ner eller på något sätt liksom förstör din föning eller din styling. Utan den här går in under natten, gör sitt jobb och sen på morgonen när ni vaknar, då doftar bara håret magiskt. Det är inte så att liksom någonting har förstörts eller att det har tyngts ner eller att håret känns fett eller något sånt. Absolut inte. Och det är samma med nattserumet. Så det tycker jag ofta när man har provat sån här serum, att, så här, att man kan känna att så här, fan nu måste jag tvätta håret dagen efter för att det är fett. Och det är verkligen inte så med de här produkterna. Så här enkelt är min hårrutin och jag kan säga att så här. Ni hade enkelt kunnat använda den här bara på morgonen och så kör ni den här Night Serum på kvällen. Jag lyxar faktiskt till det så att jag kör faktiskt den här både morgon och kväll. Bara för en extra boost. Men annars kan ni göra så att ni kör den här på morgonen och den här på kvällen. Så jag tänker faktiskt nu att vi säger godnatt och så hörs vi imorgon bitti när jag har vaknat. För då är det frukost och dags för allting. Och sen är det faktiskt rutinultraljud. Och jag är så pirrig för det här. Jag tycker att rutinultraljud alltid är lite nervöst. Alltså jag tycker att det är lite nojigt bara. Alltså så här, nu har jag faktiskt gjort 3 stycken rutinultraljud så att jag borde inte tycka att det är så nojigt längre. Men fan, jag tycker verkligen att det är nervöst. Men så jag tänker att vi hörs imorgon. Och ja, då hänger ni med på ett ultraljud helt enkelt.
Vi ska äntligen få se bebis igen. Och jag hoppas kanske att man kan få se lite så här 3D-bilder. Så man kan få ett hum om hur han eller hon ser ut. Jag kommer ihåg när jag såg Jalen så kommer jag ihåg hans lilla näsa. Och jag kommer ihåg hans fylliga läppar. Man såg verkligen den lilla pussmunnen. Så man såg väldigt tydligt på honom. Och man såg väldigt tydligt även på Ivy. Hennes liksom nästipp också. Att det är så här, man ser idag att det där är Ivy. Så det är lite kul. Men så jag hoppas vi får se lite sånt. Nu är jag ju ändå som sagt i vecka 21. Så vi får se. Men jag säger faktiskt godnatt nu. Nu har jag liksom snart smört in mig färdigt här. Så jag säger godnatt och vi ses imorgon igen. Puss och kram. God morgon mina boys. Morgon. God morgon Jalen. Ja. Morning. Och som utlovat innan morgonkaffet så lägger jag mitt serum. Okej, jag ska kolla om jag kan bubbla då. Jane håller på med sin liksom pappas eltandborste och leker med den. Det är vad Jane håller på med. Bubba vill ge mig välja. Hajen! Är det en haj? Är det en haj där i? Va? Är det en haj där i? Ivy. Hjälp! Goda mackor. Väldigt goda mackor. Så nu har vi inom parentes äntligen lämnat de här barnen på förskolan. Alltså jag kan säga så här. Jag vet inte just nu om ni kan känna igen er. Men alltså våra barn är så gnälliga just nu. Och jag kan förstå Jalen. För att Jalen är ju, han har ju precis börjat förskolan. Vilket går jättebra, det känns så kul. Men han blir väldigt så här då, alltså separationsångest och sånt. Så jag fattar honom liksom, såklart. Men Ivy är inne i en sån trots just nu. Så att nu när vi gick till förskolan så har vi liksom så här, alltså hon skulle bara lägga sig på marken och vägra gå. Och jag bara sa, jag orkar inte med. Men det är också så roligt nu. Det är en så rolig ålder som igår när vi bakade. Det är väldigt kul i alla fall. Men nu ska jag bara dricka lite juice. Jag älskar också att de här juicerna har kommit så här brandade. Så att John hade en älskling till mig. Älskar. Nu ska jag dricka lite juice, ta en till macka och sen ska jag åka mot rutinultraljudet. Och som sagt, jag är faktiskt väldigt nervös. Jag tycker att det här är lite läskigt. Men det ska gå bra. Fingers crossed. Gud är med oss. Nu kör vi. Så nu har jag käkat lite och nu ska jag alltså åka till barnmorskan och gå på rutinultraljud. Och efter det ska jag faktiskt mata upp Sonja för en efterlängtad lunch. Alltså vi har inte setts på så länge. Så det ska faktiskt bli jättemysigt. Alltså det är verkligen en grej nu när man har små barn, man jobbar, alltså allt sånt. Jag hinner nästan aldrig träffa vänner längre, vilket är skittråkigt. Och på kvällarna, man har ju tid på kvällarna för våra barn går ju och lägger sig vid 6-7. Men då är man så trött. Alltså kan fler relatera till det här eller är jag bara sämst? Alltså snälla säg att fler kan relatera. För att jag tycker verkligen att så här, jag blir så trött på kvällarna. Så då vill jag bara vara hemma. Jag orkar typ aldrig göra någonting. Men när jag tvingar mig ut så mår jag väldigt bra av det. Men alltså jag är helt slut på kvällarna. Och jag är ju verkligen en hemmamänniska. Jag älskar liksom att vara hemma. Men hur bra det är, det vet jag faktiskt inte. Men det är skönt i alla fall. Alltså dock vill jag säga, fy fan vad mycket mer liv man får när vädret är så här. Alltså när man kommer ut och det är sol och man liksom kan börja typ ha vårjacka på sig. Vårjacka, jag älskar att man pratar som att man är ett barn. Men ni minns den känslan säkert när man gick i skolan. Man fick börja liksom sätta på sig vårkläderna. Alltså det är en speciell känsla. Det ger ett pirr i kroppen. Och det är, alltså jag älskar det. Man börjar liksom leva igen, äntligen. Nu ska vi se när
Bilen är här. Jo, där kommer den. Då hoppar vi in i den och så åker vi. Jag går in. Och det här lilla pyret då? Är det något som du har börjat känna? Ja, fast inte mycket. Nej. Vet du, det tycker jag var lite nervöst. För att jag tyckte att jag kände den här lilla tidigare. Ja, innan. Alltså flera veckor sedan eller? Ja, då tyckte jag ändå att jag kände den här fisken liksom. Ja, Och nu typ känner jag bara, varför känner jag typ ingenting? Och nu är jag ändå i vecka... Ja, vilken vecka är det? snart. Vecka... Ja, 19 plus 0, så in i vecka 20 nu då. Ja. Det kan ta ända fram till vecka 24 innan det blir sådär. Men det är ändå tredje månad. Ja. Vi får kolla nu. Vi får helt enkelt kolla. läget. Ja, det här är aldrig skönt. Nej, men jag gör det. Men gud, behövs det så mycket? Ja, det är bättre. Gud, fick jag ett Det här är hjärta inte nästan. less is Jag blev more. vad fin. Nu, oj, oj, oj. Här har vi ju då lite profil. Och ser Nej men gud. Den ligger och suger på tummen eller? Ja, det där är lite navelsträngen. Jaha. Men vi gör sådär. Gud, nu ser man ju läppen jättetydligt. Gud, undrar om den här liksom är lik någon av de andra. Ja. Vilken gois. Vem är det? Eller ja, vem är den där näsan? Jag känner inte igen näsan överhuvudtaget. Här ser man då näsbenet först och sen kommer liksom nästippen här ute. Nu ser jag ingenting vad du ser. Gör du inte? Nu ska jag försöka zooma in här nu då. Jaha, nu. Förklara. Men gud, det där är den där läskiga bilden. Ja, nu. Det där Oh my kommer god. den mun. Oj. Ja, solklart, eller hur? Men gud, vad händer? Ska vi se, titta. Nu ser vi lite framifrån. Hjälp. Här då. Hur ska den här figuren se ut? Det återstår att se. Ja. Ja, men vi tar den posen. Den där posen. Nu jävlar tar vi en bild. Nu testar vi. Där. Åh, gullig. Men gud, den har ju min överläpp. Titta. Den har ju min överläpp som är väldigt tydlig. Med armbågen. Ja. Eller vad det heter. Armbågen. Ja. Där ser ni ju navelsträngen som kommer fram. Ja, jag fattar. Så det är nästan bättre att göra ett sånt här 3D-grej. Senare. Ja, okej. Okej, men allt ser bra ut. Det ser supertjusigt ut. Gör det? Ja. Nu har vi tittat länge. Nu har vi tittat länge och väl. Sen finns det ingen garanti. Vi kan se mycket men inte allt. Kommer vi kolla om vi ändrar BF nu? Nej, vet ni, det har vi slutat med. Va? Ja, alltså vi ändrar inte. Vi daterar vid kubben eller mellan vecka 12 och 14. Sen ändrar vi inte den. Men va? Det är nytt sen du var gravid. Varför förra gången. det? För att ju yngre de är... Jag måste ju planera. Ja, nej men ju yngre de är desto mera lika mycket växer de. Så ju äldre de blir desto mer individuella skillnader blir det. Så att det är osäkrare att datera senare. Där ser man ju faktiskt lite. Ja, och då kan man snurra på den här. Oj! Men gud! Och så ser du armen upp där, handen bredvid kinden. Nej men va? Skriver du ut den? Ja. Åh. Det är inget fett på dem än. Nej, Nej. det är därför vi då som sagt inte brukar köra 3D så här dags. Nej men gud. Så, alltså jag har varit sämst på att uppdatera idag. Jag ber om ursäkt för det. Det har varit så mycket bara. För att efter lunchen med Sonja så började jag jobba. Jag spelade in ett jobb. Och sen har det varit full rulle. Och sen kom barnen hem. Och jag har ju liksom som regel att så här, när barnen kommer hem vid 3. De går och lägger sig ungefär vid 6 och 7. Mellan de timmarna så jobbar liksom inte jag. Jag kanske vloggar då. Men jag sitter inte med mejl. Jag sitter inte med jobb i hjärnan liksom. Utan jag försöker vara så närvarande jag kan. Och när de kom hem. Jag och Ivy lagade middag ihop. Idag blev det panerad fisk med remouladsås och ärtor och potatis. Och sen hade vi fullt upp och gosade i sängen och läste massa böcker och lekte och allting. Och nu sitter jag här i soffan och så sätter på någon serie och det var de här chipsen jag åt igår som sagt som inte var jätteroliga om jag sväljer. Men de här popcornen är ju to die for. Men det borde ju vara smörpopcorn men de var slut. Nu hade jag bara de här salta.
Så jag har en jävligt trevlig kväll helt enkelt. Johnny och tränar, han kommer nog hem när som dock. Men jag njuter av egen tid. Jag älskar när han går och tränar på kvällen så att man får vara själv. Alltså jag tycker det är så skönt. Jag älskar det för man får aldrig sin egen tid. Sen älskar jag att ha honom här på sidan av soffan. Men ibland är det skönt att bara få vara lite själv. Och bara så här, det är tyst. Det är tyst, det är jätteskönt. Men jag tänker faktiskt nu att jag ska avrunda den här vloggen. Men det var så mysigt att se bebis idag. Alltså, den växer så mycket. Och det här var verkligen en liten tjockis av dem. Så nu var den nästan 6 dagar större än vad den ska vara nu. Men tydligen så sa jag det, jag vet inte om ni hörde det, men att de har ändrat det här att de inte flyttar fram datum eller flyttar tillbaka datum, utan nu behåller man datumet som man fick vid kubb. Så jag har fortfarande som BF 11 augusti. Men hon sa det nu att så här, om det skulle vara att vi hade flyttat dit så hade det blivit 6 augusti nu då. Så den var lite större än vad den liksom ska vara, eller vad man ska säga. Men jag bokade faktiskt ett privat ultraljud nu som man får bekosta själv, men det jag kommer tillbaka, jag tror vi bestämde vecka 27, för då kan man ju få se lite mer hur bebis ser ut, för då har de ju lite mer hull, de har liksom fått, alltså blivit lite större, och då är det lite roligare att göra såna här 3D-bilder och så, för då får man en liten känsla, för nu ser de ju ganska liksom smala ut fortfarande, för de har ju ingen liksom, de har inget fett liksom så. Så då sa jag bara, kom tillbaka typ så här vecka 26, vecka 27, för sen kan det också bli för trångt. Men innan det så kan de vara lite för små liksom. Så det skulle bli jättepydigt. Men jag tyckte av det lilla jag såg så tyckte jag verkligen att det var John. För det var exakt Johns näsa. Att kolla den här bilden. Det är liksom exakt Johns näsa. Men det hon sa, hon bara, men nu ser ju också bebis väldigt så här smal ut i övrigt. Så då kan det ju vara att liksom näsan blir väldigt markant eller läppar eller något sånt. Så det var därför hon sa, hon bara, det blir jättekul att se sen i typ vecka 27. Men det var verkligen kul att se, för jag tyckte ändå jag bara så här, det är John. Alltså ärligt talat, när jag tittar på alla barn i 3D så har jag känt att så här, det här är ju John. Jag har nog känt att alla är ganska lika John, men sen ser de ju ändå inte ut som mer på 3D, men det är bara lite mysigt. Alltså, jag kan inte förstå att vi ska ha en bebis. Jag kan inte förstå det. Jag har fortfarande inte fattat det. Alltså på riktigt, jag har fortfarande inte förstått att vi ska ha en bebis. Men slut pratar med mig. Tack för att ni har kollat och vi ses snart igen. Hej då!